kul. Ja. Han stängt dörren här. Går nog inte. Det är gruppen att se honom. Missade jag där starta sig. Satan är rätt snabb igen. Han missade ändå starta. Ja. Det är så störd bil det är. Alltså det, man bara tänker så. Alltså ja, det är liksom bara, jag kan sätta mitt liv på att jag ska köra fram en Mini Intex Turbo S liksom. Mm. Bara, tror inte det va? Still very fast. Fast enough. And what, you have special race instruments here? Yeah, this is a dash logger. This make... almost looks like a Koenigsegg shifter with a, like yeah, a yeah. tall... Okay, thank you very much. Thank you.